Bland allt det här vill vi särskilt puffa för tvåans nya fredagsnöjescentralen som drar igång klockan 21 i morgon. 1956 började vi med reguljära tv-sändningar här i landet. Samma år såg Sven Ingvars dagens ljus. Det är 40 år sedan. Kalaset, det lät så här. Mina damer och herrar, tillåt mig presentera bandet som under 40 år roat en hel nation. Nu på Stadshotellets stora scen i Karlstad. Sven Ingvars! För gamla polare från tiden det begav sig. Visst är vi det, visst är vi det, visst är vi det. Det är fint när gamla polare hör av sig. Visst är det, det är det, det är, visst är det. Så när jag tar telefon finns en polare på tråd. Tjena Karlsson, hur lever livet? Fint som snus, gamle vän. Det var allt för länge sedan. Vi måste ses, det är ju givet. Gamla polare från tiden, det begav sig. Visst är vi det? Bra! Det är fint med gamla polare. Visst är det det, det är det, det är, visst är det det. Lika ung som första gången jag såg dig. Lika ung när hjärtat slår sina slag. Varm som när jag tog dig i famnen. Och du fick din första kyss på din kind. Dina ögon gjorde himlen blå. Du gör mig lika ung som, lika ung som då. Visst är synen sämre om mitt hår är lite grått. Kanske somnar jag ibland när jag borde gjort något annat. Och för mycket mat och dryck har ändrat mina mått. Ändå började jag le. Du minns ju vem jag var. Du vet ju vem jag är. Lika ung som första natten in till dig. Lika tänd som alla stjärnor i skyn. Och för oss kan åren bara gå. Du gör mig lika ung som, lika ung som då. Du gör mig lika ung som, lika ung som då. Du gör mig lika ung, lika ung som då. Lika ung som då. Ung som då. Ung som då. Yeah! Året är 1956. Sveriges Television startar sina nationella tv-sändningar. Elvis Presley lägger världen för sina fötter. Och i Värmland, i Slottsbrons Folkets hus, träffas tre unga killar för sin första spelning. Det blir upptakten till en rekordlång karriär och en 40-årig vänskap mellan Ingvar Carlsson och Sven-Erik Magnusson. En liten blyg pojk som hade en klarinett som var nästan lika stor som honom.
Och jag frågade han, vad kan du då? Jag var ju nästan 5 år äldre än honom. Ja. Och då, det märks ju i den åldern. Va? Jag hade pjatthatt och var modern. Ja. Kan tänka, hade gått ur skolan också. Ja. Ja, han kunde lite av varje, visade sig. Sven hade påstått att han var bättre än Benny Goodman. Det är jag inte säker på att han var, va? Men han var väldigt duktig för att vara 13 år. Klarinett torv jag nu. Ja. Han sjöng inte alls. Inte från början? Nej, det skulle vara en tjej som sjöng på den tiden. Och vi prövade väl den ena efter den andra, men det var ingen som... Sven-Erik kan tala om, det ska vara så, du ska sjunga så, du ska betona det. Och så sa jag till Sven att det är väl lika bra att du sjunger och som vet hur det ska vara. Och så har det fortsatt. Börja om från början, börja om på nytt. Varför ska man sörja tider som har flytt? Jag mötte en flicka, vi var så kära i varann. Men efter en vecka... Om du skulle beskriva Ingvar, hur skulle du beskriva honom då? Väldigt musikalisk, duktig på både dragspel och gitarr. Och en glad lax, för det mesta. Lojal, nästan för snäll. Ibland skulle han nog behöva säga ifrån lite mer. Men jag brukar säga att Ingvar... Om man hade en liten Ingvar och kunde ha i byrålådan och ta fram ibland när ja, livet kan vara liksom lite, inte direkt tungt har det inte varit, men om man så tror jag att den skulle liksom ta fram Ingvar och tänka, nej nu, det är bra, nu blir den på gott humör igen. Det är lördag idag, och då blir man jätteglad. Och mitt öga det blänker som sol i Karlstads stad. Det är munter och lustig och rännare och jag som på bana ska spänna krigare vadera. Hej! Ropar pojkarna och sprätter med klocken, stamper i backen, knycker på nacken. Tjo! Man är klappen under krigarefracken. Nu blir det dans med Karlstad tusöra och lilla söta fröken Fräken ifrån Fryken blev min svär. Gjorde löven höst upp i Sveriges land. Där uppe i bland skogarna i midan solens brand mötte jag en flicka i kväll när jag var på dans. Och var söttast ut av alla, den sötaste som fanns. Och Kristina, och Kristina, får jag hålla din hand och vi ska gärna stanna en stund. Och Kristina, ja, vill du bli med? Mitt hjärta står i brand. Vi är din sida, jag önskar att jag inte går i en allé när mörkret faller på. Och på tala om kärlek av himmelen blå, om en röd liten stuga betong vid din. Yeah.
kanske, kanske en dag kan hända. Jag blir din lilla vän. Säg inte det. Säg gör du aldrig. Vi ses, säg det igen. Som en gammal ost. De blir bara bättre och bättre för varje år. Det gungar ju när de lirar. Och så känns det att det är äkta också, det är inget fejk. Sven-Ingvars är kul, kult och kultur. 1963, 7 år efter starten, släpper Sven-Ingvars sin första LP, Till dans med Karlstadtösera. Med på skivan finns också ett litet rött paket av Ove Törnqvist. En enda gång. Nej, som du aldrig har förstått. En enda gång. En enda gång. Ett litet rött paket belönas senare med en guldskiva. Och de kommande åren blir en enda lång hitparad. En dag kan hända. Jag blir din vän. Och säg inte nej. Säg kanske, kanske, kanske. Säger du aldrig vi ses, säg mer igen. Jag ringer på fredag. Så ses vi på lördag. Och jag kommer i bilen. Vi tar oss en. I parken på en dans. En söt och vacker flicka. Så söt finns ingenstans. Vi dansar några danser. Och sen min chans jag tog. Jag frågar, ja vi träffas. Då nickar hon och Peter och hon ler, ser och ler. Jag ringer på fredag. Så ses vi på lördag. Jag kommer i bilen. Vi tar oss en tur. Och klart så som dagen. Vi tar promenad. Kommer gunget Gustafsson! De är en institution. De har funnits i alla tider. Det är som Kalles kaviar eller kungar eller sånt där. De har funnits i alla tider. Och
måste beundra ett band som fortsätter att spela så många år som de har gjort. Hur har de kunnat hålla på så länge, tror du? Jag vet inte. De är väl bra antagligen. Jag tror det. Men jag tror också att det är det att de är... Det finns ju ett Sverige utanför Stockholm och utanför det media som finns i Stockholm. Jag vet ju själv efter en från Trollhättan, va? Och när de sjunger om en fredagskväll i parken så fattar alla utanför storstäderna vad det handlar om. Det är som... Där finns det riktiga Sverige och det är det de sjunger om. ...1967, Sverige övergår från vänster till högertrafik och även Sven-Ingvars byter fil. Från toppen börjar kurvan nu peka neråt och alltihop på grund av en enda olycksalig film. Släpp dem! Där de andra med tjuvarna! Ni där! Omringa huset! Ensam! Ni där! Ladda muskuterna! Ja! Ni! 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 Och ni! Genomsök! Huset! Lämna ingen pardon! Vad ska jag göra? Nej! Ja, ni kan gå ut och svärma med min dotter så länge! Ja. Det var ju hos Annis regissör Ragnar Frisk. Men tanken var att det skulle vara familjeunderhållning, glad sådär. Men vi hade ingen hit, där tror jag det. Alltså under ditt parasoll var inte av potentialen som min gitarr eller vid din sida. Under ditt parasoll spelar mig ingen roll vart i världen vi oss vänder. Lyckan mig inte står, nej den kommer och går. Lycklig blir den som dig får. Gitarren har jag haft sen liten grabb jag var. Det är min allra bästa skatt och den vill jag ha kvar. Ja, min gitarr, och min gitarr. För varje dag som gått jag strängarna har smängt och gala melodier på gitarren fram jag lekt. På min gitarr, och min gitarr, ja, min gitarr. En trogen vän som jag har haft sedan länge sen. Dess spröda ton är ej bisarr, men det finns glädje i min gitarr. För varje dag som gått jag strängarna har smekt på glada melodier på gitarren fram jag lekt. På min gitarr, och min gitarr, och min gitarr. Kören! Bra! Dess röda ton fem.
jag byter ej bort. Den skatt jag får för miljoner jag var jagad. Trummisen Robin Bailey kom till Sverige i början av 60-talet med det engelska bandet The Phantoms. Han har nu spelat i 28 år med Sven-Ingvars och känner vid det här laget bandets ursprungsmedlemmar rätt bra. Bandet skulle inte fungera utan Ingvar. Alla orkester skulle ha en Ingvar Carlsson med i deras orkester. Alltså. Han är en superkille, absolut super. Om någon av oss får problemen så går vi alltid till Ingvar. Om det nu är, ja, vad det nu är för problem, vad vi kan nu ha. Och Sven-Erik är svårt att beskriva Sven-Erik. Han är ju proffsig, han är ju superproffs. Har ni sett någon blondin? Många blondiner. Jag har kört den här postbilen varje dag sen 82. Ibland kan det regna, men idag är himlen blå. Jag kommer henne, hon kommer här. Där har vi en blondin. Jag har ingen som väntar. Det är tyst när jag kommer hem. Jag somnar snabbt och drömmer drömmen ensam i min säng. Jag drömmer att jag vaknar i Johannas famn. Jag formulerar nästa brev och skriver ut mitt namn. Jag bär på vykort till fru Hansson, en faktura från någon som blir blåst och en postorder för skottsaffi som är stämplad i Borås. Ett paket till lilla Johanna och en tipsvinst till Edins. Och med allra bästa kärleksbrev till Johanna, kvällens snyggaste blondin. Med allra bästa kärleksbrev till Johanna, kvällens snyggaste blondin. ...1971, kampen för almarna i Kungsträdgården kulminerar och kronprinsen firar 25 år. Efter att vi var nästan vetskrämda att finkulturen skulle såga oss jäms med fotknölen. Men jag minns den morgonen när Urban Wiberg på VF, kulturredaktionen, stod med plattan, LP:n då, i handen och gjorde tummen upp. Och en väg stämmer in i den lustiga låten. Och en utskrek du ifrån Brynbergsbrott. Men det märkte, det hörde det ej. Men nu hördes ekot i Enfärges skria. Och svar på min sutter, man slutade lite i att om det dutade lite ej. Vilken Sven-Ingvars låt gillar du bäst? Ja, det beror på sinnesstämningen.
Anita tycker jag är väldigt bra. Från Frödingskiva. Livets skål och min Anita, ut i glömskans dryck. Jag vill känna varma vita jungfru Lemmas tryck. I materien vill jag röra, riktigt ha i fan. Det är som mandens språk det sköna, givet så som namn. Jag vill andas blott Anita se. Känna endast varma vita Lemmas rörelse. Högt man prisar konstens njutning när det är kall och varm. Emot väsen sammanslutning, kärlek varm mot barn. Sinnlighetens makt är kuvad av en trång moral. Dygden stel och överskruvad håller långa tal. Dumheten har funnit mycket, fann till slut ett fynd. Som föll folken ut i tycket, sinnlighet är synd. Sedan dess har kungasonen, son av kungnatur, av den vise dygdefånen sparkats ut som djur. Så icke mer han vågar modigt visa sig bland folk. Men han hämnas, hämnas blodigt med förgiftad dolk. Rådna kind, du lockom flytna på ditt sköna sätt. Blicka om till hälften slutna öga, du gör rätt. Häv dig vita barm och börja, du har rätt till. Vet att oskuld kan dig följa hur långt du vill. Älska, älska min Anita med din själ och kropp. Oskuldsfulla, varma, vita ljuva rosenknopp. Så livets skål och min Anita ut i glömskans dryck. Jag vill känna varma, vita jungfru. Henrik Jansson. Men det här med rock och finkultur, kan man kombinera det? Ja, jag tycker inte man kan skilja det åt i alla fall. För att det som berör människor liksom, det har så många dimensioner. Det har, tycker jag, Sven Ingvars musik. Det är liksom kulturhistoria. Och, det är ungefär som svensk natur. Tumba Johansson i ishockey. Eller varför inte Nisse Nils på Forshaga. Du är aldrig här när jag är här och tvärtom. Jag vet vad jag vill, men jag famlar och far, för jag vet inte vad du vill. Om du bara kunde ge mig en blink, ge mig en nyckel, slå mig i huvudet, visa vad du tycker. Ge mig vad jag då gör mig illa, eller allra helst bara kyss mig stilla. Jag gör vad jag kan,
Det jag ger är handgjort, inte tillverkat i Taiwan. Men du står som i stål, som ett tempel utan ingång, med blicken i golvet då. Om du kunde ge mig en blick, ge mig en nyckel, slå mig i huvudet, visa vad du tycker. Ge mig vad jag tål, gör mig illa eller helst bara kyss mig stilla. Så säg vad det är, skriv ett kort eller skicka en brev på mig, posta det fort. Det är svårt att motstå, svårt att mista, och du är nummer ett på min önskelista. Visa vad du tycker, ge mig vad jag får. Gör mig illa eller allra helst bara kyss mig stilla. Ge mig en blick, ge mig en nyckel, slå mig i huvudet, visa vad du tycker. Ge mig vad jag får, gör mig illa eller allra helst bara kyss mig stilla. Kyss mig. Hur ser du på framtiden då? Nu har de hållit på i 40 år. Du har varit med ett tag. Ja. Hur länge kan du tänka dig att spela med Sven-Ingvars? Ja. Sven-Erik drar ju en story om att jag kunde skriva på för livstid när jag fick jobbet. Och det är väl sant. Jag kan hålla på länge som helst. Jag kom in i Sven-Ingvars. Det var ungefär som att sätta sig på skolbänken. Och gå i skola i underhållningsbranschen. Sven-Ingvars låtar, och så tyckte vi väl att lite oförtjänt var på det viset att de inte hade fått den rock'n'roll-klicken av publik. Men vi tyckte att det här går att göra mästerverk av till kanske en liten annan publik än vad det var från början. Så då tog vi kontakt med Sven-Erik och så gjorde vi ner Sven-Erik och Ingvar, och sen så körde vi några kvällar. Det var på Valand i Göteborg, och sen har vi varit på marschen, och sen blev det en återkommande tradition. Att på tredje plats ligger två mörka ögon med Svenny och vänder upp och ner på Karlstad. Ett ljus som ännu lever kvar. Vilket år startade Svensktoppen? Det var 1962, den 13 oktober. Och hur många hits har Sven-Ingvars haft på denna lista? Det borde jag veta en sån här dag. Men det ligger någonstans runt 40 i alla fall. 40 stycken alltså? Ja.
Det är alldeles otroligt. Ja, det är mycket och det är bra gjort. Och framförallt så tycker jag väl att längdrekordet som de har är det väl det allra starkaste. 71 veckor med en och samma låt, två mörka ögon. Fantastiskt. Jag tror också oslagbart. Måndagen den 3 juni 85. Du såg på mig och sa att vi hade hittat hem. Jag bar dig över tröskeln, du låg och var så glad. Din klänning föll mot golvet denna varma sommardag. Vi visste inget då om alla år som kom sen. Och idag ringde jag in annonsen. Här finns ett hus till salu, ett hus byggt av drömmar. Ett hus till salu och ett liv jag aldrig kan glömma. Här är ett hus till salu, ett ämne hjärtan slagit. Ett hus till salu och ett liv jag aldrig kan glömma. Ett hus till salu. Jag minns våren, jag la taket och sen när det var klart stod vi hand i hand på grusgången och sa vad underbart. Men jag minns också hur du sakta led allt längre bort från mig. Alla vita lögner och svarta, hur jag ville hindra dig. För jag hoppades och trodde du var min då. När jag inget ser, jag var blind då. Här finns ett hus till salu, ett hus byggt av drömmar. Ett hus till salu och ett liv jag aldrig kan glömma. Här är ett hus till salu, ett ämne hjärtan slagit. Ett hus till salu som ett minne av allt som varit. Ett hus till salu. Din doft finns kvar i luften där du gått. Basilikan i trädgården som du sått. Spännen som du hade i ditt hår. Ja, varje hörn av detta hus är fullt av spår. Och så har ni gjort en ny skiva då. Och den har fått fullkomligt lysande recensioner. Du visar upp någon samling här. Ja, det var 34 positiva och 2 negativa tror jag. Ja. Det är ett bra facit. Ja, känns det bra? Det är klart att det känns bra. Var det svårt att få de här kompositörerna att ställa upp då? För det är ju en stor del av den svenska rockeliten som har skrivit låtarna. Mm. Nej, det kan jag inte påstå att det var. I och med att de flesta har ett väldigt gott förhållande till Sven-Ingvars, så väldigt många, till skillnad från mig då, har till och med haft dem på väggen när de var yngre och verkligen haft dem som idoler. Så att jag tror att de flesta av de här, förutom att de är personliga kompisar till mig då och har ett väldigt gott förhållande till Sven-Ingvars, så tycker det varit väldigt kul att få göra det. Och det är lite speciellt med Sven-Ingvars, eller? Att man kan samla så många stora kompositörer. Ja, det tror jag. Jag tror inte att det finns egentligen någon annan artist eller grupp idag som skulle kunna göra det. Det vet jag inte. Det ska inte, men vi har prövat förut och det har aldrig gått så här bra. Det har aldrig gått så lätt att få ihop låtar. Jag tror att vi har producenten för senaste. Se, den är Lasse Lindbo. Kom en vind till vinterland och vinden sa, håll ut din hand. Det var så det började, så det brann. Det var så jag föll in i ett annat land. Marie, Marie, kom hit och stör mig. Du får aldrig lämna mig i fred. Marie, Marie, kom hit och rör mig. Med dina
säga ett, två, tre. Vi dricker vin i en siden säng och leker solar på en sommaräng. Vi rullar runt på smutsiga golv och skäller på månen när klockan slår tolv. Marie, Marie, kom hit och sör mig. Du får aldrig lämna mig i fred. Marie, Marie, kom hit och rör mig. Låt dina händer säga ett, två, tre. Om natten är ung går vi ut en stund. Om natten är lugn så går vi in på mitt rum. Iva! Vi kunde väl gå ner till sjön ett slag och sätta oss på botten ett litet, litet tag. Jag kan hålla andan i en lång, lång stund. Hellre det än att vara utan dig i en sekund. Marie, Marie, kom inte och stör mig. Du får aldrig lämna mig i fred. Marie, Marie, kom inte och rör mig. Låt dina händer säga ett, två, tre. Marie, Marie, kom inte och stör mig. Du får aldrig lämna mig i fred. Marie, Marie, kom hit och stör mig. Du får aldrig lämna mig i fred. Just Sven-Erik Magnussons röst är någonting. Den är så profilerad och så här präglad, och så är det någonting man har i sig på något sätt. Och första gången jag fick höra honom sjunga min text så kändes det helt overkligt nästan. Hur då? Ja, den här rösten som man har hört så ofta i alla möjliga låtar från barnspel, plötsligt sjunga en av mina texter. Det kändes väldigt speciellt faktiskt. Mm, vad kul. Häftigt. Ja. Mm. Växeln, hallå, kan jag få linjen? Ännu en dag har blivit kväll på stadens stadshotell. Jag har en vän som jag nu ringer. Ett rikssamtal till Åmotsfors från hjärtats mitt till världens ände. Vi var stjärnor, vi var blås, månskens natt i Åmotsfors, månskens natt i Åmotsfors. Vi var stjärnor, vi var blås, månskens natt i Åmotsfors. Tänd ett ljus i varje hus längs vägen, ljus som bär mig som en bro, ljus som ger min längtan ro. Jag rullar genom månens silver, väg 72 till Åmotsfors. Högt i ett träd sjunger det en fågel, en sång om stjärnor och om blå.
oss en sång en gång, en sång om oss månkänsla. Vi om oss först, vi var stjärnor, vi var blås, månkäns natt. Vi om oss först, månkäns natt. När du har hållit på och jobbat och med och skrivit en låt som den här Månskinsnatt i Åmotfors, och så blir den väldigt bra. Ja. Känner du inte då att den här skulle jag väl haft själv istället? Jo, det känner man faktiskt ibland när man gör låtar till andra, att jäklar också, fan ska jag ge bort den här låten för så här. Och att man skulle vilja behålla det själv. Det kände jag, vi gjorde ju demo på det, några av Rälpfan gjorde en demo på den, så då tyckte vi att fan, det här blev ju jättebra så här. Så att ibland känner man så. Men samtidigt så känns det ju skönt att kunna lämna över en låt som man verkligen är nöjd med själv. Då har man liksom gjort vad man har kunnat och inte bara tagit något ur byrålådan och lämna över. Många går en gyllene väg i solsken, solsken. Andra gillar silverblänk i månsken, månsken. En del vill ut och gå när regnet faller på, men alla vill ha någon vän att hålla i hand. Somliga blir bättre ibland när det gör. Andra älskar så vill höra list, en annan gillar twist. Alla vill ha någon vän att hålla i hand. En fisk i sjön vill smyga, en fågel vill ju flyga, en Adam och en Eva på kärlek leva. Vill du se var lyckan är belägen, kan du följa med mig in på krogen. Du kan mig vilse gå, du hittar bättre då, om du har en liten vän att hålla i hand. Hoppa! Som vill smyga, en vågel vill ju flyga, en Adam och en Eva vill och kärlek leva. Vill du se var lyckan är belägen, kan du följa med mig till stadshotellet. Du kan mig vilse gå, du hittar bättre då, om du har en liten vän att hålla i hand. Nu har ni hållit på i 40 år. Det är så ofattbart hur ni har kunnat hålla ihop så länge och spela så länge. Han tror inte själv. Nej. Vad är det som har gjort att ni har kunnat hålla samman och hålla på så länge? Det sägs att musiken aktiverar både kropp och själ och hjärna. Alltså i och med att musik
när man ska spela och texter, memorera melodier och aktiverar så man förblir ung. Framtiden nu då? Vad kommer att hända? Den frågan har ni fått vid alla jubileer antagligen. Ja. Hur länge till blir det? Ja, vi har sagt ett år sedan 56. Vi får väl se. Osvuret är bäst. Det är bra att hänga kvar snart. Nej, vi har lärt om. Ja. Historien säger att världens första rocklåt skrevs 1948 i Filipstad! Klocka och ordning det ut i vardagen nu. Det grönner jag mycket på. Har islas och sen jobbar det kvällen sju. Det där är svårt att förstå. En land har för bra lite vett. Och havde har en för gott. För det kliar sig i när det ena lätt. Som när folk till exempel har brått. För jag är tarpare jag. Och jag har det så bra. Jag ligger på soffa. För så ska det vara. Och gräset det växer. Och rögarna gror. Mor hon har kaffe. Och grisen blir stor. Åh ja ja. Åh ja ja. Hör vad det blåser. Hotellet har blivit Hultsfred. Ja! Här har vi det ganska sällskapligt bra. Fast en Volvo lider ont där bak. Besvärligheterna får den försöka klara av. När den är under Stadshotellets tak. Jag stoppar mig och jag säger...
rapprosa, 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 rapprosa.